Och då ska vi se här vem det är. Hej, vem har jag med mig? Hallå. Hej. Vad heter du? Daniela. Daniela, du ringer ifrån? Helsingborg. Helsingborg. Vilket nummer vill du ha? 1, 2, 3, 8 eller 9? 2. Vi tar tvåan. Då ska vi se Helsingborg. Jag var ju där 3 dagar nu. Vet du vad? Du har vunnit mandelkubb i åkerlådan. Mandelkubb. Okay. Du har vunnit 500 sådana små mandelkubbar som du sammanlagt kan suga upp 4 liter kaffe med om du doppar. Kaffe, ja tack. Men mandel, vi får se. Ja, vi får se. Ja, det är en jokerlåda. Den är till för att du ska garva lite. Okay. Vad tar vi istället då? 1, 3, 8 eller 9? 9. 9. Vi tar 9:an och så tittar vi där och så ser vi att det är 3-steget! Tresteget. Okej, tresteget. Ja, det här är ett nytt spel. Och då ska jag förklara hur detta går till här nu för dig och för alla tittare. Det är nämligen så här att du har här en styck pjäs. Den här pjäsen ska vi gå med runt om det här hjulet. Det finns mängder av vinster. Allt ifrån inredning, rawbike, bilar och upp till, titta här, 1 miljon här. Okay. Ja, massa pengar. Du kommer få 3 stycken slag på den här tärningen som är här som ett hjul. Och på varje steg du kommer, där får du behålla vinsterna. Okej. Okay. Okej, okay. Så vi börjar snurra. Då tittar vi här. Och då ska vi se här. Ja, publiken är med, det är gött. Vad har vi för tal här då? Daniela, en 2. Och då går vi... 1, 2, då har du alltså 25 000 i inredning just nu. 25 000. Ja, visst är det bra. Ja, det är jättebra. Ja, nu slår jag tärningen igen. Okej. Okay. All right, så ser vi. Helsingborg, det är en underbar stad. Jag älskar Helsingborg. Ja, gärna välkommen. Tack! Och vad har vi här då? En 6. Då lägger vi den här ploppen här så vi vet att det var där vi var. Och så går vi 6 steg här nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du fick 25 000 inredning till. Oj! Ja, nu har du 50 000 inredning. Okej, 50 000 inredning. 50 000 inredning. Tärningen kastar. Gillar du sådana här spel? Ja, sådär. Sådär! Titta här nu. Nu fick du en 1 på tärningen. Och då hamnar du nämligen på 1 steg fram på 10 000 fixa hemma. Så Daniela... 10 000 fixa hemma, 25 000 inredning och 25 000 inredning. Det är totalt 60 000 i vinster. Aha, tack så mycket. Stort grattis Daniela. Hej då. Tack. Hej då. Hej då.